de drar den här kanoten det är på vagn med hjul här under. För man får inte ha vatten här inne heller i den här gröna studion. Då ska de dra den här kanonen i olika riktningar mot kameran. Och så ska jag paddla i luften. Är du som en stuntman då, eller? Ja, jag tror det är så här som stuntmännen jobbar, att de jobbar med fiktion. Alltså det som är i drömmens värld och så vidare. Fantasin. Man låtsas att det är vatten fast det inte finns vatten.